fältläkare i blåa teamet. Ja, men då tar vi och... Vad är det här för apparat att ha på huvudet? Aldrig sett den här. What the fuck? Vad fan har du Night Vision för? Cool, det låg i väskan. Är det någon slags... är det någon tändare eller vad? Vad är det här för jävla witchcraft? Det låg i min väska. Ja, men det gör vi så naturligtvis. Things look to be going interesting for now. Bruh, these guys... De har rank för namnet. Åh! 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 Den flög! Okej. Okay. Kolla så lite av de skadade. I'm feeling more Russian than ever. Jag kan ge lite intel. Det finns civila i Akund, men inga civila i Janur. Inga civila i Janur, så vi får springa lite bitar om vi vill. Eller va? Ja, om du vill. Vi ska bara rensa allt där. Men vi ska inte lyfta in något vatten dit. Om det inte finns några civila där, eller? Jo, det kan vi göra ändå. Okej, jag får ifall... ett barrage, springer upp hela skiten och sen bara kommer in med en vattenlåda fast det är den snyggt där. Och sen åker därifrån. Det är en bra idé. Vänta, vi måste flytta oss lite för jag har inte ett skit. Det här är ju värsta minfältet. Did you not ping Zeus for it? Hallå? Hey. Kan du inte flyga ut den eller? Jo. Ser du inte fönstret där uppe? Det får plats igenom. Men vi kan väl bara köra upp norrut igenom. Eller? Hur är det? Hur fan kör du? De backade! 500 meters out. Let's move further west. Yep, let's go. Very far away, behind the hill. Fine, you want to take your west back out? I see enemies, I see enemies, I dead ass see enemies. Alright man, Imperial 1, Imperial 2 on me, let's go. We're not charging yet, it's too far away to charge. Oh, bro. Get in the forest, get some cover at least. Okej. Okay. Vad kommer i ordningen? Som tidigare, Erik, Aron, Filip, Adam, Aron, Quintus, Svarts. Okej. Okay. Har du... Vad gör du? Jag är stressad, ska vi gå? Ja, det var det. Så vi har inte vi såna här coola masker med ett skelett och det för crew. User left your channel. Usch, vad tror du vi är? Amerikaner? Ja, baserat på flaggen och beskrivningen på... Yeah, I might be able to get Agnos up, but I need more blood for side guy. Like 40 of them! Coming! What? 40? Where? My god! Position! Oh, hey, we got Germans coming in hot! Germans coming, coming, they're coming! Scream to the others, scream to the others! Ah, fuck, I can't move, I'm stuck! Coming, they're coming! From the northwest. Där. Charlie team. Charlie team, kom. Raketelden kommer från gradhål 285 från bunken. Det är vakttorn precis höger om masten. Kom. Uppfattat. Vi ser tornet. Klart slut. Beck? Ja? Kan du köra fram 5 meter? Ja. 5 meter? 5 meter. Allt. Se till om det kommer en RPG. Adam, Alfa Quebec, kom. Så Jocke, du håller reda på gaming. Yes. Håller honom säker. Vad heter du din armbindel? Är det från hemma? Vilken inlevelse. Det är slöjden.
Agnos, he's alive. Yeah. Hey, Tech 3, where are you, Tech 3? Oh, Agnos, you're back. I missed you. Hello? What the fuck did he say? Hur har du tänkt att det där ska funka? Det ska det inte, de ska dra ut den med towing track. Går det? Ja. User left your channel. Hörru. Du vet att ni har en towing truck, va? User joined your channel. Vi har en towing truck tiden, fick jag precis höra. Jag känner jag var fan nära. Nej. Eller? Nej men. Nu är Jonsson nere också. Ja. Hey bro, sniper mot mig igen. Vart är den här jäveln? Do anyone know where the fuck this sniper is? No. Eller jag tror att han är ditåt. Vi kan inte titta. Bro. He just said don't peek him and just got fucked in the head. Medic. Klipp inte in kottan på den. Det är uppfattat. Vi ska inte in sånt. Det är klart slut. Avsättning. Åh, vem fan? Oj, du är. Fan alltså. Vad är du? Och vad fint du har gjort det här. Tack. Stämmer det? Vet du hur arg jag blev eller? Det var bara, ja men nu kör vi. Det var jätteroligt. Det var ett fantastiskt roligt anfall. Ja det var, ja, det var så kul. Sköt det var jättekul. Kotte, jag satt bara och tittade på. Hör du alla rensade en byggnad? Så du hade ändå inte, du missade inget. Jag, vad heter det? Max berättade att han hörde den här ifrån. Ja, det lät häftigt. Vi har lekt sims. Vi har byggt hus. Oj, där uppe till och med. Titta här på vad jag har byggt. Nej, alltså det var inte jag, det var jag. Jag är så nära hela tiden. Det är sjukt hur nära jag är. Jag är mycket uppe sen. Står han? Nej. Är han högst upp på kullen eller? Det är någon som pushar. Vad fan var det där? Vadå? Jag såg ett spöke precis. Ett spöke? Jag har två spöken till och med. Uppe i luften såg ut som att någon sköt två raketer. Hallå? Åh, hallå! En till? Vad är det här för något? Varför har du svart vapen? User joined your channel. I might shoot you later and take that. Oh, det var inte det. Det var inte det. Det var inte det. Jag måste sätta på säkerhet. Vad i helvete? Det där är för fan artilleri ju. Brinnerna. Okej, det var inte så mycket skit. Men vi måste få en ride in till bathroom. Vi kan springa.
spring! Den där civilisten, han gör den här animeringen när någon... Dockskillet, ni går fram och undersöker. De meckar och sen sparkar på den. Men det är bara att det finns inget fordon där, utan det ser bara ut som en ryggsäck eller något på marken. Det enda som syns, det är konturen utav det. Ja, jag ser det. Det är jätteudda typ. What? Där är kapp-uppdateringen. Alan Quintus, Alan Quintus. Alan Quintus, svara, kom. Frådan Alan Quintus, svart 02. Jag är på väg med ammunition till T-korsning. Från Alan Quintus, fel, ska framrycka till UFA, kom. Fattat. Slut, kom. Från Aron Quintus, jag vill att du tar hela riksvägen norrut upp till Bagango och sen landsväg 60. Alström, du är KSP så du leder oss framöver. Adam Quintus, kom. Vi fortsätter nordväst, korsa vägen in till in bland träden där borta. Varför känns det som att vi saknar den? Vi Max saknar den. Där Max, var är ni? Johan Adam till. Jävlar! User left your channel. Ner till UFA, då vi inte har säkrat söder om UFA kom. Uppfattat, kom. Från Alan Quintus, klart ut. Okej, Filip och Adam uppsättning. Men det var så jävla skönt att bli dålig. Ja. Säg skyld att vi kör eller? Ja. Ja, men det var inte nog med allt. Ja, ni får alla på er, vi ska backa. Vilken riktning kollar vi ut mer än vad vi jävligt nära att röra. Jag upprepar igen, ni får akta på er, vi ska backa här. Jag tror jag har förbrukat hälften av allt för att hjälpa dig då. Helvete, jag är ledsen för det. Aktien, vilken riktning vill du ha kortet? Jag säger för tredje gången. Jag menar hur du snackar om. Han ska backa här. Jaha, okej. Sorry. Titta inte i mina befinningar. Ni har klart bakåt omgång två, ni kan backa. Oh, fuck! Kotte, går det bra? Har du slängt en ny granat eller? Så, eller? Jag fick en spindel i mitt headset. Okej. Jag trodde det var en ny handgranat du kastade av mitt headset. Går du att ta bort det? Sage, är du nöjd så? Gör det. Vänta. Det går inte att få ner dem där som står, eller? Nej, jag har ett nytt försök. Jag snackar med vagnen. Gör du det? Jag måste ha full kareta för att komma ner. Ja, det är härligt. Åh, så bra. Jag tror jag gett dem det roligaste jobbet man kan ha. Har inte du heller några kläder? Excellent.